vet, ljudet är jättedåligt. Jag har inte lärt mig hur jag ska göra det bättre ännu, men det kanske kommer med tiden. Jag ska i alla fall visa hur man gör en tabell och ett diagram, trots det dåliga ljudet. Och jag kommer att använda Excel. Jag har ett Excel-dokument öppet här. Och jag ska göra en tabell över hur värmen i vattnet förändras när jag värmde upp det på brännaren. Och då ska jag först skriva in tid här. För jag mätte ju tiden också. Och det gjorde jag i sekunder. Jag mätte sekunder sådär. Skriva in tid som jag mäter i sekunder. Och sen så mätte jag temperaturen. Temperatur. Och det gjorde jag i Celsius grader skriver jag. Sådär. Vart är den här lite för stor här? Då kan jag markera och så dra ut den så här så kommer det se bättre ut. Så. Okej, jag började mäta vid 0 sekunder så när jag innan jag hade satt igång den här. Och sen mätte jag var 30 sekund. Och för att göra det här enkelt så markerar jag de här två som man ser i mellanrummet här 30 sekunder. Och sen så tar jag tag här längst ner i höger hörn och sen drar jag ner. Tills jag ser att jag har kommit till 360 sekunder. För det var så länge som jag körde min mätning. Så, nu ska jag skriva in hur många grader det var. 5 grader började på. Sen gick det uppåt. Uppåt. Fortsatte gå uppåt hela vägen här. Det var väldigt jämnt. Det gick upp här för mig. Hela vägen fram till hit. Och sen så tog det av. Och sen så stannade jag efter den här mätningen sådär. Nu har jag skrivit i ordning min tabell där. Och ibland så är det ju smidigt att titta på en tabell. Ibland så är det bättre att titta på ett diagram. Så jag ska ta och göra ett diagram också. Då markerar jag det som jag vill se inuti diagrammet. Och det är det där. Så då klickar jag på infoga. Och så väljer jag ett linjediagram. Och jag tar det där tror jag. Visa trend över tid. Det är det jag vill göra. Så att jag tar den. Okej, okay. Det är inte riktigt bra ännu för att här borta ser jag ju att det är grader men det står inte där och sen så står det inte vad det här är för någonting. Det är ingenting som jag har med här så jag måste göra någonting här. Jag går upp på markera data och sen så väljer jag den här vågräta kategori axeletiketter. Trycker på redigera och sen så markerar jag här sådär. Så vad som hände här nere, nu fick jag istället upp tid i sekunder här och då var det jag ville. Sådär, och så klickar jag på OK, sådär. Nu ser det bättre ut här, nu har jag en rubrik, temperatur i Celsiusgrader och man kan se vad den här blåa linjen är här. Ja, det är där och det är temperatur. Jag ser vad tid i sekunder här och då ser jag vilken temperatur det är här. Sådär, nu ska jag sätta in den här i mitt Word-dokument också. Och då markerar jag och så högerklickar jag och så väljer jag kopiera. Sådär, och sen går jag in i mitt Word-dokument och så väljer jag inklistringsalternativ. Och för i översen så kan jag se hur det kommer att se ut. Jag väljer att lägga in den sådär som bild. För då kommer inte någonting som jag skriver in i Word kunna påverka hur den här ser ut. Den kommer alltid att se ut så här, precis som om jag hade klistrat in en bild. Sådär. Klart.